Hej och välkommen till snabb gaming! Vi spelar lite 2point hospital idag, ett spel där man ska bygga och ta hand om sitt alldeles egna sjukhus. Vi hoppar in direkt. Okej, okay, så man kan välja flera olika typer av planlösningar för sitt sjukhus här. Den här blir perfekt. Start! Då är vi inne. Jag antar att den här ytan är där vi kommer att bygga vårt sjukhus. När man får ont om plats så verkar man kunna köpa fler tomter att bygga på här. 40 000 dollar, Herregud. Men vi har ju för sig för sig dollar. Men vi väntar lite. Här är ingången där patienterna tar sig in. Här är lite olika rum vi kan bygga. Här är lite olika föremål vi kan placera ut. Här kan vi anställa folk. Läkare, sjuksköterskor, assistenter, städare. Eller förlåt, lokalvårdare. Första patienten på plats. Han måste ju undra varför man öppnar ett sjukhus när det inte finns någonting här inne. Men det ska vi kunna fixa. Vi börjar med en reception som vi självklart placerar så långt borta från ingången som möjligt. Sådär, här kan receptionisten sitta. Ska man lägga till en liten byrålåda? Nej, de kan hämta sina papper någon annanstans. Sådär! Här har vi en kille som ställt sig i kö. Gregory Rancid. Han har varit här i 14 dagar och äntligen kommit fram till receptionen. Vänta, kan jag bara skicka hem honom? Tänk att ha väntat på sjukhuset i två veckor och sen bli hemskickad. Tyvärr, vi kan inte hjälpa dig. Du kan gå hem nu. Det börjar att bildas lite kö här i min reception. Kanske ska jag anställa någon? Jag skulle kunna anställa den här personen som har alla kvalifikationer. Men vi väljer såklart Desmond Steele här, som inte kan någonting. och dessutom verkar lida av narkolepsi. Precis den jag söker. Han har varit anställd i fem minuter och har redan somnat. Att personalen mår bra på mitt sjukhus är min högsta prioritet. Ingen ska behöva frysa när man arbetar. Två element på varsin sida borde ge en behaglig värme. Eller i och för sig, han kanske fryser om ryggen. Så och så. Det bästa med att jobba som receptionist är att känna den här obehagliga kvävande värmen över hela kroppen. Det börjar bli en hel del patienter här inne. Dags att bygga en liten mottagning där de kan träffa en läkare som kan ställa en diagnos. Det rummet sätter vi såklart vid ingången. Dörr här, arbetsplats här, lådor här. Det borde räcka. Redan åtta personer i kö. Då ska vi anställa en läkare, Brian Teeth. Han heter alltså Tänder i efternamn. Vad säger han server då? Han kan tänka sig att få betalt i jordnötter. Han är ohygienisk och han glömmer aldrig sin jacka. Du hade mig vid jordnötter. Anställd. Du har lite att göra gubben. Sätt igång. Vad har vi fler för rum vi kan bygga då? En psykiatrisk mottagning låter intressant. Mina patienter behöver säkert prata med en psykolog. Den sätter vi här i mitten av sjukhuset. Psykologen kan sitta längst in i hörnet här med ryggen vänd mot patienten såklart och patienten kan ligga här mitt i rummet. Jag tänker också att psykologen kan sitta bakom den här skärmväggen och att vi lägger till en liten tavla här som psykologen kan titta på. För maximal integritet så kan vi också placera ut lite fönster här så att folk kan titta in på vad som för sig går. Perfekt! En läkare måste vi anställa. Lillian Catborn, klassens clown, har potential. Till vad då undrar man? Och hon kan hjälpa dig att flytta på helgerna. Välkommen till Snabba Sjukhuset! Dags för din första patient. Precis ett sånt här bemötande vill man ha. Att man är mitt i rummet och läkaren sitter gömd bakom en vägg. Det känns som ingen lyssnar på mig. Mm. Berätta mer medan jag stirrar in i den här clowntavlan. Det saknas lite bänkar på sjukhuset. Vi sätter dem här. Då har mina patienter något att titta på medan de väntar på att få hjälp. Hur mår Desmond här borta då? Han är missnöjd med sin lön. Han tjänar just nu 4 450 dollar om året. Vi höjer det med 7 dollar. Om vi avrundar det här till 70 svenska kronor om året så är det alltså en löneförhöjning med ungefär 6 spänn i månaden. Det är du värd. Han tycker också att det är för varmt. Jag undrar varför? Jaha, och där somnade han igen. Som jag sa innan. Personalens välmående är väldigt viktigt så mina anställda ska få ett ordentligt personalrum som de kan koppla av i. Så större än alla andra rum på sjukhuset. Ge mig en minut bara. Då har vi ett personalrum med tillräckligt många soffor för mina tre anställda. Alla fönster är såklart övertäckta så att man inte störs av utsidan. Klockor täcker väggarna eftersom det är bevisat att ett tickande ljud är avslappnande. Så då tänker jag att ju mer tickande, desto mer avslappnande bör det ju bli. Och jag satte även in en boxningssäck här så att man kan bli av med sina aggressioner. Golvet ser ju inte jättefräscht ut tycker jag. Dags att anställa en till Eller förlåt. Dammtekniker? Helt rätt. Sopa upp spyan bara. Du har bara 280 spyor till. Men varför är det så lång kö till receptionen? Vad har Desmond tagit vägen? Hmm, han är inte i personalrummet. <laughs> han fick nog se upp sig. Dåligt tycker jag. Jag som precis gav honom löneförhöjning. ja, nästa man till rakning. Rolando, du får ta över. Somna inte på jobbet bara. <laughs> Men Rolando, vad sa jag till dig precis? Många patienter verkar missnöjda. Här har vi någon som är på väg hem. Jag vet dock inte om hon är missnöjd eller bara har en väldigt bra idé. I och för sig, hon har varit här i över hundra dagar. Då hade jag nog också gått hem. Tänk någon kommer hem och möter sin man i dörren. “Var har du varit? Jag sa ju att jag skulle till sjukhuset.” “Ja, men det var ju tre månader sen.” Sjukhuset verkar gå väldigt dåligt här. Och om ett företag går dåligt, vad gör man då? Man expanderar. Dags att köpa på sig alla tomter. Den här är min. Den här är min. Bor det någon här? Inte längre, för nu är tomten min. Är det någon hemma här? Tråkigt. Dags att flytta. Sådär, all denna fantastiska yta. Det är dags för en total renovering. Välkommen till Snabba Sjukhuset 2.0. Följ med på en rundtur. I byggnad 1 har vi receptionen som nu inte är så liten längre. Den tar faktiskt upp hela rummet. För att göra det så bekvämt som möjligt för mina patienter så tvingas de att gå runt hela receptionen hit. Men nu har jag faktiskt två stycken som jobbar i receptionen. Jag har till och med satt ut en stol på varsin sida här där man kan vila lite. I byggnad 2 har vi en läkarmottagning, men inte bara en utan faktiskt 13 stycken. Tyvärr inte tillräckligt många läkare. Jag har inte råd att anställa fler. Vidare till byggnad 3 och varför är det då så mycket folk utanför den här mottagningen? Jag har fokuserat mer på att göra det här rummet till ett kontorslandskap än en plats där patienterna får vård. Det kanske är därför. Vem är det här då som sitter och stirrar tomt ut från ett fönster? Det är faktiskt vår psykolog, men vem pratar hon med? Var är patienten någonstans? Följ med mig. Hmm, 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 hmm. Här har vi patienten på andra sidan byggnaden, omgiven av element och fönstret är övertäckt med ett sånt där syntest. Det här är vad jag kallar för OBT. Onödig beteendeterapi. I byggnad 4 har vi personalrummet. Jag tyckte att det förra var alldeles för stort och för bekvämt. Jag betalar ju faktiskt mina anställda för att jobba, inte för att vila. En stol får de. Om det går bra för sjukhuset under nästa kvartal kanske vi har råd med en stol till. Nej men Mr Brian tänder det här för att vila lite. Varsågod gubben. Och i det sista rummet har vi en toalett. Endast en. Det var det vi hade råd med. Vi hade heller inte råd med ett handfat men jag installerade två stycken handtorkar i alla fall. Det borde vara tillräckligt. Blir man sjuk av att man inte tvättar händerna så är det ju tur att man är på ett sjukhus. Vi har enorma köer, patienterna lämnar sjukhuset på löpande band, vi har inte botat en enda person och vi kommer förmodligen gå i konkurs om 20 minuter. Med andra ord, en helt vanlig dag på snabba sjukhuset. Jag hoppas att ni har haft roligt i alla fall. Tack för att ni har tittat och vi ses i nästa video.